Jag heter Börje Edman och har varit aktiv under hela mitt liv. Just nu så lägger jag ner mycket tid på att engagera mig i gåfotboll som jag tycker är väldigt roligt. Och då är det väldigt tacksamt att kunna höra runt omkring mig vad som sägs. Det förbättrar ju ljudet när jag är i miljöer där jag behöver höra bättre. Hearing buds är ju ingen hörapparat, men ett bra steg innan man behöver skaffa sig en hörapparat. Det som är väldigt bra med hearing buds är att om jag behöver rikta ljudupptagningen så kan jag göra det med hjälp av appen. Man kan ju skärma av ljudet på ett jättebra och enkelt sätt. Att höra dåligt gör att man kan känna sig utanför. Med hearing buds så känner jag att jag är med i gemenskapen.